Jag är Lotta Finstorp, 62 år gammal, alldeles ny landshövding i Norrbotten, har fått det förtroendet. Har varit heltidspolitiker i 22 år, men i grunden är jag socionom, så att jag brinner mycket för de frågorna som handlar om barns utsatthet till exempel. Flyttat hit, blivit norrbottning på riktigt 1 februari. Får idag upp både man och de 3 hundarna som är mitt närmsta liv så att säga. Och på min lilla fritid så är jag elitdomare i hästdressyr. 3 barn, 3 barnbarn, 1 fjärde på väg. En mamma som är snart 90 år åker slalom fortfarande. Det är ungefär jag i ett nötskal. Mina förväntningar på att vara landshövding är att först och främst när jag tackade ja så tänkte jag att då kan jag liksom knyta ihop säcken med den erfarenhet jag har kring offentlig förvaltning från både kommun, region och från riksdagen, från nationell nivå. Så jag tror att min kompetens passar bra in i ämbetet. Men också därför att Norrbotten är verkligen ett län som sticker ut på ett väldigt positivt sätt i övriga Sverige. Det här man tittar på Norrbotten, vad är det som händer här? Det handlar om forskning, hållbar tillväxt, allt det positiva som finns och väldigt rikt kulturliv som ligger mig varmt om hjärtat också. Det finns stora utmaningar och det, till exempel så är det ju befolkningsstrukturen när det handlar om demografin på hur människor har åldersspannen i länet och bland annat så behöver ju flera unga människor. Om allt det här positiva med hållbar tillväxt ska kunna ske så måste vi också ha flera människor som stannar kvar men också som flyttar hit till Norrbotten. Så att vi alla har ett ansvar att vara goda ambassadörer för vårt län så att fler vill flytta hit. I närtid så ser jag ju fram emot att corona försvinner från landet så att jag kan träffa så många som möjligt utav er norrbottningar fysiskt. Att vi kan ha möten fysiskt, att vi kan träffas i naturliga omgivningar. Men jag ser också fram emot att lära känna länet. Till exempel genom att åka till våra naturreservat som är en väldigt stor tillgång för länet. Jag tycker att Norrbotten och Småland där jag är uppvuxen, i Vimmerby, har väldigt mycket likheter. Här finns en attityd att man måste liksom se till att göra saker, ta tag i saker själv. Det är ingen annan som kommer att göra det åt en. Ett entreprenörskap som genomsyrar all verksamhet egentligen. Och alla de människor som jag hittills har träffat. Väldigt få fysiskt, men jag har träffat många via Skype. Och det tror jag att man ska värna ytterligare. Ni ska sträcka på er. Norrbotten har väldigt mycket som övriga landet tittar på.